Bonden hade talat om Skan, så de begav sig till King, deras kontakt och slaktare på Malmborgs, som brukar ha koll på märkningarna. Vet du ifall köttet han är korvmärkt? Ja, det är, nej, inte alls, men vi har korvmärkt kött och sen har vi ju bara svenskt kött. Okej. Goddag, goddag. Hej. Torsdag är en bra dag för oss som jag har stukat fram lite krav ju. Mm. Vi ska ha uppgifter och ungefär hur mycket vi köpt in och så. Ja, det hade varit fint om du... Ja. Vi köper ungefär en halva gris varje vecka, så styckar vi själv, så blir det ja, lite detalj, lite grann och varje. Så kör vi krav och har vi på gris och vi på kalv och så. Så vi köper hem boxvis varannan vecka. En box lika med detalj på en halv kalv, som de har sorterat så det blir en detalj och varje. Så vi ut lite detaljer varje. Där har vi det. Och grisen. Oköttet. Krav och så. Och vi har till sortera hörnet här. Självklart. Var köper ni in dessa? Är det från Skan då? Det är från Skan som styckar för bonden, ja. Ja. Boförare. Okej. Okay. Då har vi lite krav för det beviset. Så varje box som kom så har vi en sån som... Vilken djuren kommer från vi som boförare och så. Om det skulle vara något problem så har vi någonting att ge efter. Och de boxar köper också vi boxvis. Och det är en detalj av varje sort och kör vi varannan vecka. Försöker vi ja, ha det på fullt sortiment. Säljer de här kravmärkta köttprodukterna bättre än de vanliga? Nej, med priset är skillnad hela tiden lite högre, så de som ska ha krav ska ha krav. Och de tänker inte så mycket på priset, men just folk är priset lika för dem. Det går inte jämföra just precis hur nu är läget. Men det är ramkamp längre fram, vet man inte. Är det mycket dyrare med krav? Ja, på inpriset, det är, man kan inte säga att det är mycket dyrare, men skiljer en 15 kronor kilo. Om vi jämför med den här gourmetbox som det är högsta kvalitet som är rangat i den oköttet och jämför med krav så skiljer det 15 kronor. Om det är gourmetköttet skiljer från de skan så skiljer också en 15 spänn. Så om man skiljer från den vanligaste nötkött i kraven så skiljer det 30 spänn i kilo. Det är ändå ganska mycket. Mm. Men det är kravmärkningen, är det fina köttet, det är vanligt ja, kött på att det kommer. Men det kommer från krav, lika med djuren går skit ja. Genom åren. Varför om det, man får dias i mogen, om det är ungkall, lamm, grisar. Och det är inga antibiotika i förebyggande syfte. Och det är det viktigaste. Sen att den uppför det endast på ekologiska så är det inga konstgödselmedel. Det är viktigaste. Medan det var borta hade Dan begått ett stort misstag. Han hade ätit icke-kravmärkt mat och det hade ju sina konsekvenser. Ja, det är så det ska vara. Krav. Ja, krav. Fel som måste. Ja, fel som måste.
massa detaljer. Massa detaljer. Mm-hmm.